Nu är det lika för det klart för konferens i Bodø. 20 och 21 november inviterar vi docker till att komma och lära mer om hur man ska bringa utländska perspektiv in i utbildning och upplärning i Norge. Vi önskar att motivera och inspirera docker lärare och personal till att dra världen in i klassrummet. Vär, kanske lite vind. Och så blir det ju självklart sällskapligheter konferens i Bodø. Jag önskar dere alle hjertelig velkommen til internasjonaliseringskonferansen i Bodø.